Så vi ska försöka få upp tempo lite grann här. Och nästa låt som heter Doha Baby Doppelis. 1000 dagar därifrån. Det var en man som hette Jakob Hellman som bodde i Vollerim som gjorde en skiva som var den bästa som hade gjorts i hela svenska pophistorien. Och så försvann han. Och han växte upp i det här lilla kraftsamhället och jag vet inte, försvann till Umeå och började göra musik. Jag tänker mig att han var kanske en som kanske hade lite svårt och var lite annorlunda i sin lilla bygd. Så han behövde komma iväg och få utveckla sig själv. På många sätt så kanske jag kände igen mig lite grann på samma sätt när jag var 14-15. Så den här låten handlar om att flyga tillbaka till sin ungdom och berätta för sig själv. Det är jävligt nu, men stå ut ett par dagar, ungefär 1000, så blir allting mycket bättre. Då kommer du stå på en scen på Markomen och vara jordens rockstjärna. Niklas, du må gå helt framst och stå. Ska vi nu bruka stövlat kort? Våra borta Mugildan jakarci Dale vatti zadet Kodar yurdashan motley Kuhkin eretlen Jem baykachis Rokto halidan Vehkid yetsana Chalmid rapasti Tuna bartna jaz Hade möhtun lätje Dale vatti swajtnit Kodal yurdashan motley Ellen Mjerkale Kide juvona Monjeka dejan Fritja voda elimis Nu stoppe livkända Demunda jali Ale volanda Jahke alčesa Sokas çokuda Dajte šadat makar superstå En kunjejta svajta leki luken Dan i dajan čovu majten nikada Ketele duha Bjevi Dala elimis Den håller mokton Dele vatti zaten Skodar yurdashan motley Majegadi I ola shuva Dusze dwajvalej Kiepa sevnja z čokuda Moni volana Bodi bjejvada Moni vajlehan Osam isulej Majkun darbashin Dajtan šadat makar superstå Uhtu njejtat vohtet koikeloke Ja ova njekut mole alo njekata Kodalen duha Bjevi Dopevi
Man blir svettig av det där om man ska springa fram till scenkanten och böja sig ner i ett.